Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Hörrni, idag händer någonting ganska kul. Det är nämligen så att Bandai Namco har skickat en spelkod till mig, till ett demo till ett spel som heter The Dark Pictures Anthology Man of Medan, som är ett helt nytt skräckspel som släpps den 30 augusti. Det är alltså inte ute än, men jag och min brorsa fick testa ett demo här innan. Och spelet verkar jävligt kul. Vi fick spela ungefär 20 minuter, det verkar skithäftigt. Och det kostar 300 spänn ungefär på Steam. Men om ni ska spela det så kan jag ju förvarna att det är ganska läskigt, ganska brutalt. Så det kan jag ju varna er, alltså, om ni vill testa det. Jag vill tacka Bengt och Bailey för att ni fixade åt både mig och min brorsa. Det har varit skitkul att testa spelet och jag ser verkligen fram emot att spela hela spelet sen också. Och om ni tycker om den här videon så dra en like, så kör vi. Okej, fan vad spännande. Nu kör vi loading screen här. Måste sträcka lite på mig. Har du druckit ditt kaffe idag? Jag hade inte ditt kaffe. Har du druckit ditt te då? Nej, det kanske borde gjort, men det har jag inte gjort. Ja, vad fan, du måste ju värma upp strupen, vet du. Vi vet ju hur du blir. Sitter och skriker och sen bara, jag kan inte prata. Det är så det brukar bli. Varje gång. Ja, exakt. Åh, jäklar, nu kör vi. Nu är det cutscene här. Jag blixtrar och dundrar. Oj, oj, oj. Vänta, då ligger jag och sover när det är sånt oväder. Det hade inte jag kunnat gjort. Inte mitt ute på havet, så. Duke of Milan. Nej, va? Det står att du är Konrad. Åh, jäklar. Kom det upp för dig också? Karven är Alex. Va? Det stod så här, välj vilken karaktär du ska ha. Då valde jag Charlie. Och Mac fick inte välja. Okej. Okay. Det där är ju inte skumt alls, liksom. Det är, ja. Men just det, den börjar jag mitt i, så var det. Ja, just det. Det här är ju 40 minuter in i spelet. Vad fan gjorde han ens? Ja. Aj, det är jag. Nu jag drar. Vänta, är det du också? Eller va? Jag kan inte göra någonting. Nej, jag som styr, tror jag. Men jag fick slå han i ansiktet. Var det du? Jag gjorde det också. Jaha, vänta. Oj, jäklar. Gör vi liksom samma grej samtidigt, fast så att det blir som ett single player, fast det är samtidigt, om du förstår vad jag menar. Ja, du, jag vet inte. Det kan vara så. Vad gör du ens? Senare faktiskt börjar. Ja, precis. Ska du, är det, varför tar de oss för? Har vi rika föräldrar, eller vad är det här? Varför skulle du ha masken på dig om du ändå tänker visa ansikten? Ja, sant. Vi bor här nu. Det där är typ så när folk försöker prata när de har en massa tandkräm i käften. It's deciding. Jaha, nu får du välja någonting. Åh, jäklar vad snyggt spelet är. Alltså, kolla grafiken på det där. Jag tänkte så, jag får inte... Nej, ungag. Hur är jag... Jaha. Man fick ju inte... Jag förstår inte riktigt kontrollerna. Men det där man ser. Vänta. Ja, nah, man drar med högermusen, okej. Okay. Vadå högermusen? Du kör med handkontroll. Ja, men... joysticken. Höger joystick, menar du? Precis. Nej, för jag fick ju decida först, men jag gjorde ingenting. För jag, jaha, okej. Okay. Så... Ja, taka. Nej, jag ska skita i henne. Jag antar att redan här så spelar det egentligen roll vem man väljer först. Ja, det gör det nog faktiskt. Det vill säga trust och sånt också. Men, alltså, ja, där... precis. Nu har vi en person som inte har, eller som... Men där, jag fick välja om jag skulle prata med den när den hade dragit av från, eller om jag skulle... Jag tror inte vi skulle ha hjälpt henne. Nej. Kom och jäklar vad smidig hon var då. Det hade jag aldrig klarat. Jag hade typ brytit armen på det där. Aj. Mhm. Fick du välja det där? Nej. Nej. Hey, so, good news, bad news. Bad news?
see if this could get any worse. The bad news is these are kind of maybe the fishermen I pissed off earlier. Han är ju han från Quantum Break. Ja, jag tänkte bara, varför känner jag igen honom? Jag vet inte vilken Quantum Break med filmen eller något. Ja, för jag känner igen honom. Antar jag skulle väl. Right now. Men det är så här, jag får välja mellan att prata eller hjälpa en annan komma loss liksom. Då är det ju klart att vi kommer loss, sen kan vi prata. Ah. Det känns ju liksom så. Ja, fast det där funkar inte. Undrar om de fick göra motion capture i kalsonger. Du tror inte de hade så här motion capture suit på sig. Ja just det, ja, jag antar att det här spelet gjort med alltså motion capture. Det ser ja, verkligen alltså, ut så. Ja, hittills verkar det som det. Det är sjukt snyggt alltså. Det är så man gör spel nu för tiden så. Ja, precis. Alltså framförallt cutscenes och så. Ha! Va? Ah! Sparkar du honom? Ja. Jag har dodge hans attack. Men hans spark såg så klen ut. Nu blir vi ju separerade. Vad kommer hända nu? Konrad! Jag vet inte. Vänta, vem är jag då? Vänta, vad sa du att jag hette? Du är Alex. Han är kalsonger. Ja. För att just, jag fick ju välja Charlie, men jag är Alex. Vad ser du nu? Nu ser jag dig beslagen i magen från avstånd. Okej. Okay. Vad ser du? Från avstånd? Ja. Okej, okay, jag ser det klusen. Jaha, jag ser det från Alex perspektiv. Nej, jag blir slagen i ansiktet. Åh, oh, fan vad coolt! Fan vad coolt! Say nothing, shocked, compassionate. Aj. Nu står jag och pratar med Julia här. Medan du blir slagen, eller? Strunta mig alltså. Kan inte jag bara sparka upp dörren som en galning? Alltså det coolaste är att allting händer i real time också. Ja. Say nothing, your wife. Why are they so interested in Fliss? Alltså jag tycker inte om det här. Vad är Fliss för någonting? Det är ju hon kvinnan. Ja, ah, okej. Okay. Ja, är det henne de vill ha alltså? Du ser inte ut om... Nu ser jag dig i close-up. Det här spelet ser inte så barnvänligt ut, måste jag säga. Så, ja tack, jag dog inte. Ja, jag ja, okej, vad bra att du sa det, för jag vet inte om du dog eller inte. Jag fick se dig close-up jättekort stund med kniven bara. Sen jag fick inte se vad som hände. Ja. Men vet du, alltså, om vi skulle spela ihop men inte prata med varandra nu. Fy fan vad spännande det skulle vara då. Eller det är det ju ändå, men alltså. Nej. They're coming back. Det var en till snubbe här. Jaså? Ja, det är en till snubbe. De har inte sett honom. Ja, är det någon som har gömt sig? Ja. Ja, är det Charlie kanske? Brad heter han. Brad, okej. Okay. Men Konrad, tar du inte lite stryk va? Tar du inte lite stryk? Ja. Alex, gör något! Du är ju fri ju. Ja. Hon hade en... En nagelsax i sin handväska. Shut the fuck up. Shut the fuck up. I don't think they're gonna hit her. They haven't hit Fliss. Nej, de hittar bara dig. Ja. Såklart att det är vi två som hamnar ihop då. Okej, say nothing word. Have you seen my brother? Ja, är det Brad då? Is my brother? Yeah. He's hiding. He's okay. All right. Traits updated. Vad betyder det? Traits. Ah, just. För jag kunde välja om jag skulle vara dryg mot honom. Och då kastade han mig mot marken. Så då såg jag din bror. Jaha. Hade jag inte gjort det så hade jag inte sett honom. Ja, då hade du bara, jag vet inte vart han är. Just det. För, alltså det här spelet verkar skithäftigt ju. Fuck. Motherfuckers. Och ännu häftigare att det är multiplayer också. Nej. Alltså får du välja att säga någonting någon gång? Nej, inte hittills. Bara med de elaka. Ja, det är bara att... Jag sa ju det! Att de var lika föräldrar. Jag sa ju det. Men det är klart, om du är på ett fint skepp så här, några ungdomar, då kan man förvänta sig det. Eller skepp, var det ett skepp verkligen? Var det inte en lite större båt bara?
Vad har en stor båt? Ja, typ en yachts eller något, eller? Nej, det är väl fan ingen yachts, men... Segelbåt? Ja, vete fan. Utan segel. Vad räknar han nu då? Oskan antar jag. Ja. Ja, jag tror han räknar regndropparna. The main gun. Well, at least one of us can get on their boat. Get some help. Get some help. The cookie is deciding. If you can distract them, I can get on that boat. Ja, men, it's my boat. Jävla svikare, ska du dra ifrån mig då? Det var antingen det eller säga att din idé var sämst. Så. Ah, okej. Okay. Fast du ska ju säga det tycker jag. Inte bara så här spela med. Ja, ja, det var ju det gjorde. Ja, bra. Jag känner igen henne också, men jag vet inte. Nej, jag vet inte. Men ja, han snubben du spelar som känner jag väldigt, väldigt mycket igen. Det kommer ju höras ju. Eller inte? Nej, ja, nej! Vi gjorde fel. Vadå då? Eller? Skulle vi inte slå när blixten slog ner? Ja. Åh! Vad ska jag... Nej, okej. Okay. Fuck up det. Jag trodde han räknade ner så 1, 2, 3. Nej. Alltså det här spelet är ju sjukt ju. Bearing updated. Vem är det där då? Var det Fliss? Ja, det kanske var. Vad har du gjort? Jaha, vänta va? Nu såg jag dig hoppa ner på båten. Ja, du såg inte det alls. Trycka på knappar! För att det kom ju en vakt precis när vi slog ner insönder rutan. Ja, hej då! Hej då! Hej då! Oj, oj, oj. Oh, shit. Nej, nej! Åh, oh boy. Och! Jag attackerar honom, han sköt ändå. Hej då! Men alltså, jag tog den här nagelsaxen och högg vakten i halsen typ. Eller i under halsen. Ja, nu är jag borta. Jag tror att vi skulle ha slagit när med Oskan, alltså timare. Oh, för jag trodde han räknade ner sig 1, 2, 3. Jag vet inte. Men hade vi gjort det så hade vi inte behövt upptäckt det. Vad händer för dig nu då? Nej, jag bara ser vad ni gör. Ja. Ja, okej, men du är liksom nu du är liksom på mainbåten, måste jag säga. Ja. Ja. Min karaktär är helt borta nu, även nu. Kanske var ett dåligt val. Tänk om han dör ute i stormen. Ja, det kan vara så. Undrar om du får spela en ny karaktär på botten nu. Så får vi se om Conrad kommer tillbaka om typ 2 år eller inte. Ja, precis. Alltså hans face är inte jättevackert, måste jag säga. Nej, är redan slut? Det kan det inte vara. Nej, bra. Bra, jag blev lite orolig där. Jag vill spela mer! Jag tycker det var asko... Alltså jag typ känner igen honom också. Nej, han är ju lik Idris Elba, det är det han är. Ja, det är jag också tänkte, men jag tror inte det är han. Nej, jag tror inte heller det. Ja, nu är du Fliss, hur står det? Så okej. Okej, då... Men jag hoppas Conrad kommer tillbaka sen då. Eller kommer man hitta hans lik i vattnet på? Say nothing, will Conrad be okay? Conrad is here, okej. Okay. Conny can take care of himself. Nu har jag tagit på mig kläder, fan. Du sa en grej. Jävla känslig. Shut the fuck up. Han är ute i pannan. Är det du som har slagit honom? Jag vet. Tror inte det. I am the captain now. Men typ. Oh, nej, jag missade. Jaha, åh nej.
Alltså, gud, han är ju sjuk i huvudet. Han heter Olsson. Ja, det kanske är det. Jag tänkte inte på det. Nu fick, alltså, du får alltid gå med dem. Vad fan? Oh boy. Just shut up. Vad händer med dig nu då? Jag pratar med folk för att se hur länge stormen ska hålla. Jaha. Och om jag vill så kan jag berätta för dem att vi har blivit tagna. Gör det då, eller? Nej, för då kommer han ju mörda mig. Det vill jag ju inte. Just det, vi märkte ju att båda kunde franska alltså. Annars kunde du bara, Alfonso, ha. Alltså måste jag prata med båda hela tiden? Det enda jag kan... Ja, okej. Okay. Nej, nu säger vi ingenting. I know guys like you. A lot of bark, no bite. You're just a little kitten, ain't you? Yeah. You wanna test that theory? You wanna test that theory? Alltså, är det du som ska göra saker nu, eller? Ja. Nej! Vad händer? Jag håller på att ramla av båten. Gud. Jag håller på att få stekpanna i huvudet. Alltså, det var precis. För jag fick bara hålla på att prata. Han bara, no, ain't talking to you. Så sa han det typ 3 gånger. Så jag fick typ bara vänta på att du skulle göra någonting annat här. Alltså, du, det är... Åh, nej. Nu blir översvämning här. Det är ett jäkla väder, är det? Jag höll på att åka över bord, känner jag. Ja, varför var vi tvungna att åka när det skulle bli storm? Nej, nu, han tänker... Get out! Han tänker kasta bort våra grejer. Ja, vi försöker komma ut ur båten, för vi håller på att dö här. Jag kommer, jag hjälper. Jag hjälper också. Relationship updated, för att jag hjälpte Julia öppna och ramla. Är inte smartare att stanna där nere? Nej, det börjar komma in massa vatten nu. Okej. Okay. Så vakten sa åt oss att gå upp. Varför säger ni det högt? Jag vet inte. Jag tänker att de inte ens vet att det är en Brad här. Ja, just det är sant. He's not safe! Nej! Alltså... Jag ropar högt, alltså det är... Brad, come out! Brad kommer ju dö, så jag hade garanterat alltså. Ja, där var han. Brad bara gömde sig. Alltså, han drunknade här... i alla fall inte. Nej, precis. Undrar om vi hade inte sagt någonting, hade han drunknat där under då? Han var ju väldigt blöt i alla fall. Det hade varit jättekul att testa det här sen igen. Oh jäklar, fast med helt andra options. Jag måste säga. Bara för att se vad som hade hänt då istället. Åh! Men fräscht! What the hell? Kommer vi till värsta skräckskeppet nu? Vänta, va? Konrad, vart är du? Det där skeppet är ju... Det där skeppet är förhäxat, alltså. Nej, tog det slut nu? I want more! Vad fan? När det blev som mest spännande. Vad helvete? Vad helvete? Nej, nu är jag fan sur. Nu är jag sur, alltså. Ja, hörrni. 30 augusti släpps riktiga spel på Steam, alltså. Jag tror jag bara kan förhandsboka redan nu. Jag vet inte hur mycket det kostar. Det är... Kan jag säkert säga i början av videon eller skriva in det någonstans. Men ja, jag tycker att spelet verkar jävligt häftigt. Eller vad tycker du? Jag vill ha mer! Jag vill ha mer! Eller hur? Vi måste ju köra det här när det väl släpps också. Köra en videoserie på det här. Så vill ni se mer av det här spelet, glöm för tusan inte bort att dra en like. Kommentera vad ni tycker och prenumerera på kanalen såklart om ni inte redan gör det. Mac har en länk i beskrivningen också. Om ni vill besöka hans kanal
Så får ni ha det gött, så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Hej då! Hej då!